Hejsan och varmt välkomna till Aktörspodden. Jag heter Johan Mårtsson och idag har vi inte med oss vem som helst. Personen i fråga har ett stort driv och det mindsetet är i fokus att verkligen avsluta det man har påbörjat. Det har vi verkligen att lära oss av alla typer i näringslivet. Så Aktörspodden får hälsa varmt välkommen till Jasmin Renby. Tack så mycket, kul att vara här. Ja, det är kul att ha det här. Herregud. Nu börjar nästan bli lite mörkt och kallt ute dessutom. Ja, det är riktigt kallt nu. Vem är då Jasmin? Vi får börja och bena ut lite vad Jasmin har gjort i sitt liv. Om vi ska gå till liksom botten av allting. Det här med mindset som kommer vi ändå komma till igenom hela podcasten. Så att säga. Men du började någonstans och du började med kampsporten. Ja, precis. Jag vill mer eller mindre född in i kampsporten. Det driver mig verkligen till att pusha mina gränser och ta mig an utmaningar som jag annars kanske inte har gjort. Du är född in i kampsporten, vad betyder det? Det betyder att min pappa har hållit på med det sen han var 6 år. Den 17 augusti vann du din första MMA-turnering, in-house-turnering i Göteborg. Efter detta så reste du till Thailand för att bo och träna där. Mm. Och att flytta då till som en ungdom till ett annat land för att träna som inte många har gjort. Vad var det som drev dig till det? Jag visste vad jag ville. Jag ville bli bäst och med det då så var det ju vad behöver jag bli bättre på? Och stack jag till Thailand för jag visste att det var där jag kunde bli bättre på och bli bäst helt enkelt. Den här turneringen som jag var ju faktiskt till och med att titta på den. Ja. Vad kommer vi ihåg av den? Ja, vi kommer väl ihåg att jag mådde väldigt illa under min första match där. Och sen så har ju du en egen erfarenhet av det här som inte jag kommer ihåg. Det var väl att hon kramade mitt ben väldigt länge. Det gjorde hon. Och vad gjorde du sen då? För du vann ju uppenbarligen. Nej, jag krigade på och ströp ut henne tror jag. Det här med att kriga på. Ni skulle varit med och tittat på det. Det är lite, Jasmin är faktiskt en förebild i många sätt. Och det här med att just kriga på. Du skulle sett den här kvinnan, den andra kvinnan står alltså och kramar om Jasmin i 10 minuter. Håller på att säga. Ja, och sen vänder du om och slänger henne i backen. Ja. Och vann. Och vann turneringen. Det var... Du jobbade i gymbranschen. Var började du i gymbranschen någonstans? Jag började faktiskt som barnvakt när jag gick i gymnasiet. Så då efter jag slutat skolan så åkte jag till gymmet och satt barnvakt där. Vad kände du? Var det rätt miljö för dig? Absolut. Jag har ju alltid drivits av träning. Och att vara i den miljön var verkligen mitt place. Men du började då som barnvakt. Vad hände sen där? Så att säga, kände du att jag, här ska jag jobba? Ja, men sen så började jag själv träna väldigt mycket på gym och då var det ju främst gruppträning som drev mig och gjorde mig bättre i kampsporten då som jag ville bli bäst på. Så då blev jag sen gruppträningsinstruktör och gick vidare därifrån till att vara gyminstruktör. Så det är den, där klättrar jag. Det här med att jobba med andra då, var det viktigt för dig när du tog det steget att bli liksom instruktör för andra? Så här, eller var det för dig själv eller var det för andra? Så vad tänkte du liksom tanke? Men jag har ju alltid drivits av att inspirera andra och att då veta hur bra träning är och att man mår bra av det. Det drev ju mig till att få andra till att vilja träna och må bra också. Var du i gymmet och sen blev du instruktör? Och sen, men tog du inte steg till, blev du inte liksom lite gymansvarig där sen? Jo, det blev jag. Och sen blev jag även driftansvarig. Så det slutade ju med att jag driver gymmet. Hur kom du dit till den positionen? Nej, men då hade jag ju varit i Thailand. Och insåg att jag verkligen ville ta det steget närmare. Och jag kunde ju alla bitar. Jag kunde gruppträningen, jag kunde gymmet. Så då var det ju inte mer än rätt att jag skulle vara på den positionen. För jag visste vad alla behövde och vad alla ville ha. Jag måste ju bara fråga, var det här ett mål någonstans? Eller var det bara så att nu har jag kommit till det här läget att jag kan så här mycket så att nu är jag bekväm att nu kan jag leda andra? Eller var det från första början att jag vill nog komma dit bort och jag behöver de här grejerna på vägen för att... Ja, men jag har alltid velat bli bäst. Och jag har alltid drivs av att ta mig hela vägen. Så det är klart att det alltid har varit... ett mål för mig. Att klättra hela vägen till så att jag inte kommer mer och sen hitta en ny bana helt enkelt. Vad är det då träningen så att säga, förutom då att du blir av med lite energi, vad ger det dig in i din vardag så att säga?
I min vardag så ger ju träningen mig fokus. Och det har ju gett mig allt egentligen. När går du upp på dagarna? Jag går upp klockan 5.30. För att? Träna. Varför? För att kunna fokusera på mitt jobb och mina uppgifter. Behöver du alltså, har du lite ADHD där menar du? Så att du liksom, du behöver... Ja, men jag behöver nog bli av med lite energi för att kunna fokusera. Jag är lite splittrad annars. Men det är inte så att du står kvar på samma läge hela tiden, att du tränar på samma sätt hela tiden, utan du... Nej, jag gillar ju att testa nya grejer och framförallt bli utmanad. Det är någonting som du har börjat med ganska nyligen så att säga, och springa. Ja. Och helt plötsligt så från ingenting så sätter du upp ett mål. Det får den här berätta lite om. Ja, nej, jag blev utmanad förra året att springa ett maraton i Dubai. Vem utmanade dig? Det var min kusin som utmanade mig. Vem är din kusin? Min kusin heter Josefin och hon bor i Dubai med sin familj. Hon sprang också då? Hon sprang också. Ja. Det var lite så här, åh, kan inte du hjälpa mig att komma i form och ge mig lite inspiration och driv? Hon hade ju precis fått barn då. Och då blev det helt enkelt att kan du, kan jag. Så antog du den här utmaningen direkt? Ja. Och hur länge tränade du för innan? Hur långt hade du? Jag började springa en månad innan. Jag avskyr att springa. Det är väldigt tråkigt att springa faktiskt. Hur gjorde du för att sätta först, alltså mindset och liksom, hur ska jag komma till det stadiet att jag kan springa i den här värmen? Hur lade du upp spelet? Jag hade egentligen inga tankar. Det var bara att jag skulle ta mig runt. Och jag ställde in mig på att det skulle bli väldigt tråkigt, väldigt långt, väldigt jobbigt. Ett helvete rent ut sagt. Så jag sprang på löpband inomhus så i 3 timmar för att det skulle vara så tråkigt som möjligt, så att jag skulle förbereda mig på att det var tråkigt. Men jag skulle bara ta mig runt och det gjorde jag. Därför jag frågar och därför så himla intressant det är, för att företagsledare har olika typer av beteenden som vi alla andra har. Det du just nu beskrev var ju extremt, alltså jag bryr mig inte hur jag gör, jag ska bara nå ett resultat. Mm. Ja, alltså det är ju faktiskt en företagsledare som pratar på det sättet, och det var lite, faktiskt lite intressant. Det handlar ju egentligen inte hur man gör det, bara det blir gjort. Ja. Och med det givetvis så hade jag ju faktiskt en röd tråd i det hela, och det var ju just det att varför är det så att Jasmin inte har tagit klivet att gå in i näringslivet och driva sitt eget företag inom något segment? Jag är väldigt splittrad som person och har inte riktigt hittat det som jag brinner för att ha ett eget företag. Jag gillar när någon sätter ett frö och så får jag spinna vidare på det helt enkelt. Samla mig lite och gå all in där. Du kommer inte ta det klivet någon gång? Eller är det att jag kommer in och, alltså jag har stått vid den dörren men jag har valt att inte öppna den, eller jag har inte gått fram till karmen ens, eller håller på så här, eller hur? Jag känner väl så här att hittar jag den grejen som jag verkligen brinner för och kan samla mig, så skulle jag nog kunna ha ett företag. Men just nu gillar jag att någon annan har en idé och att jag får en ledande position, eller ha en ledande position i den och utveckla och driva det. Hade du velat jobba 13-15 timmar om dagen? Hade det varit något problem? Nej, det hade inte varit något problem. Nej. Det gör jag lätt. Om jag brinner och verkligen driver, har passion för det. Vi pratade lite i liven här lite innan om du håller på med sociala medier. Ja, jag jobbar med samarbeten för Zetterberg Couture och Lillian Rose. Vad gör för de som inte känner, vad gör de? Zetterberg Couture, Therese Zetterberg, hon gör brudklänningar och smycken. Väldigt, väldigt fina grejer. Alltså jag, det är tillägg så här, det är så här, vad testar du på dagarna? Brudklänningar? Så killen vänder dig då. Nej, men vi hörs imorgon. Ja, lite så är det. Ja, nej men alltså okej, du har hand om samarbete. Vad skapar du nya kontakter med andra? Eller? Ja, jag är ju väldigt mycket för relationsbyggande. Så att du pinpointar någon som du känner är anpassad till ert varumärke? Ja, och då vill jag ha ett samarbete med dem och skapa ett långvarigt samarbete helt enkelt. Så att du är ansiktet utåt fast du inte är det egentligen? Precis. Alltså du väljer vem som är utåt. Alltså du är liksom den som sitter där på pengarna, håller på så här. Men det är ju, ja men ja, ja, alltså du bestämmer vem. Alltså gör du det helt själv? Är det är ditt jobb? Det är liksom ingen som blandar sig i det alls? Nej, vi är ett litet team som jobbar med social media då. Flera stycken? 3 stycken är vi nu. Ja, alltså det är så stort? Ja.
Det sociala medier är ju verkligen dagens företag. Hur många följare har Zetterberg? Vi har ungefär sammanlagt 50 000 följare på sociala medier just nu. Är det svenskt eller globalt konto? Det är göteborgskt. Det är göteborgskt. Ja, det är, som en göteborgare tycker man ju det är roligt. Så att, ja. E-handel eller är det butik? Det är både butik och e-handel. Är det butik? Och, alltså, är det stora städer? Är det bara väldigt stora städer? Det finns det i Göteborg? Vi har två stycken butiker. En i Göteborg och en i Stockholm. Och globalt? Har vi ingen butik. Men, globalt är det webbshop. Globalt är det webbshop. Ja. Bara för att jag försöker följa sociala medier och jag tror att jag såg att du var i London. Ja, vi har ett showroom i London. Och tanken är att vi ska ta London med storm helt enkelt. Du bytte gymbranschen till modebranschen. Ja. Varför? För att det är den andra sidan av mig. Jag kör ju väldigt mycket på kontrast. Jag älskar att ta på mig MMA-shortsen och dunka skiten ur killarna. Och sen så struttar jag runt i klackskor och provar brudklänningar till vardags. Liksom. Jag gillar den kontrasten och det driver mig framåt. Hur kom du in? Det var nämligen så att min bästa vän skulle gifta sig. Och jag hade bokat in en provning, en brudprovning. För jag ville att hon skulle få den ultimata upplevelsen av att planera ett bröllop. Och då ingår det att prova en brudklänning. När jag var där så var självaste Therese Zetterberg, designen, där. Och jag gick ju loss när jag brinner för någonting och vill se en annan människa vacker. Eller vad man ska säga. Så gick ju jag loss där inne. Och det slutade med att hon frågade mig om jag jobbar med service. Och det gjorde jag ju. Sen så skickade jag in mitt CV till henne samma kväll. Och så en månad efter så jobbade jag där. Du blev headhuntad av chefen? Headhuntad av självaste designen. Kan jag leva länge på. Det ska du göra, absolut. Herregud. Har du satt ditt märke på bolaget än? Ja, energimässigt tror jag. Jag tror att folk gillar att jobba när jag är på plats. Skräms du mycket? Nej, men alla skrämmer mig. Ja. Ja, du tänker på när jag skrämde Amanda där i toaletten. Jag har sett någon gång i förbifarten i flödet att ni håller på att skrämma varandra vid toaletten. Alltså, det är alltid någon annan som skrämmer. Ja, ja. Ja, det var en grej. Ja, det är alltså, de är inte på, i toan de är, när de går ut. Så att vi är väldigt tydliga med det. Så att, Precis när någon har gjort klart det de ska göra på toaletten så står det någon utanför och säger hej, hej. Mm. Väldigt högt. Då kan man nästan gå in på toa igen. Vad händer när nästa plockas med? Ja, det kommer inte bli ett svart bälte i karate i alla fall. Men härnäst så blir det att jag ska återigen till Dubai. Denna gången med ett mål att krossa min tid. Vad är din tid? Min tid som jag sprang nu då när jag bara skulle ta mig runt. Det är 4:15 med en månads träning då. Alltså att komma runt är ju jätteimponerande för min del. Alltså jag hade kört taxi. Men vad betyder det? Vad betyder den tiden för liksom, någon som lyssnar? Det är väl ganska bra skulle jag säga. Det är nästan en timme per mil. Och i den värmen och allt runt omkring så är det faktiskt väldigt bra. Jag kan klappa mig själv på axeln där. Slog du din kusin? Jag slog min kusin. Jag tror till och med det var 40 minuter någonting. Ja, 45-40 minuter. Hur har du liksom som person då? Alltså om man folk som liksom vill lära känna dig. Har du liksom gnit in det här i... Har du sagt detta eller har du varit en värdig vinnare eller är du ingen värdig vinnare? Alltså, nej, jag har inte rakt ut till alltså, henne. Alltså, ni ska se henne. Så, ja, det här är, ja, okay, ja. Du har varit lite jävlig. Har du varit. Jag har inte sagt rakt ut till henne att det var gött att jag spöade henne. Men det var det enda jag hade i bakhuvudet. Att shit, var är hon någonstans? För det var ju en liten incident där att jag behövde springa på toaletten och stå och vänta i kö i kanske 10 minuter. Och då hade jag hela tiden att
nu måste jag springa fort här för att hon får inte komma ikapp mig. Hon får inte komma före mig. Ja, men det var ditt driv genom hela loppet. Ja, det var mitt driv genom hela loppet. Sprang ni jämsides? Nej, jag drog ifrån henne ganska tidigt. Och sen, jag dör hellre än att... Ja, än att hon vinner över mig. Använder du den sidan av dig själv i yrkeslivet? Är det svårt eller gör du det? Nej, men det gör jag. Är det tävlingsinriktat mot dina kollegor? Alltså, ja. Det är bra med tävling, alltså, så länge det inte blir otrevlig tävling. Jag är en extrem tävlingsmänniska. Och det speglar av sig i jobbet också. Men det har väl, just nu så har det speglat av sig att vi har haft tävlingar när man får gissa fram en siffra. Om till exempel vi ska sälja så här och så här mycket. Gissa vad vi slutar på. Du sätter ditt eget mål. Precis. Och om det är någon annan som tar den siffran så kan jag bli extremt sur. För jag tycker att man kan inte vinna på att gissa sig fram. Man måste vinna på att prestera. Når du ditt mål? Alltid. Alltid? Mm. Är det någon gång du inte har gjort det? Nej. TV-kändis? Berätta mer. TV-kändis? Ja, du har ju varit med i TV. Är det 2 veckor i rad eller? Nej, men grejen var så här att det blev så himla bra. Så jag är ju med på trailen. Så jag är ju med varje program. Men mitt avsnitt är första avsnittet. Okej, så att du är med varje avsnitt. Det måste ju vara den bästa betygen man kan få som deltagare. Absolut, även reklam på SVT när det är i andra program. Vad var det för program? Det hette Första dejten. Och du träffade någon där? Jag träffade någon. Det var en blind date. Jag tänkte att nu måste jag ju hitta någon. Nu har vi gått till dejtingservice här på Aktörsbaden första gången någonsin. Men som sagt, nu har vi ändå öppnat den dörren, så vi får väl öppna den dörren. Mm. Hur gick första dejten till då? Det gick till som så att jag hade massa intervjuer. Jag berättade vad jag sökte och vad jag vill ha och vad jag har för krav. Det kunde vara riktigt petig. Ja, det var ju det som... Jag såg trailern på Instagram. Du såg det. Ja. Han måste vara stor. Mm. Mm. Det sa faktiskt hon i TV, live-TV. Mm. Och så gör jag med händerna att, fast inte så stor då, utan mer lång. Menar det jag var episkt bra faktiskt. Ja. Ja, och det var ju ganska mycket jag. Men okej, du sa det här vill jag ha. Blev det som du ville? Det får man se om man ser programmet. Då får alla titta på det. Avsnittet heter Spela storleken någon roll. Heter det? Ja. Bara för att du sa så. Ja. Det här är riktigt bra. One-liners, alltså one-liners. Yes. Men du inspirerar många människor på din Instagram genom att hålla på med det du gör. Du sätter upp dina mål, du går ut med bilder. Du har fått en ganska stor tusentals följare på Instagram så att säga. Vad är det du gör så att säga, och liksom, är det här genuint och är det mycket folk som hör av sig? Det är faktiskt väldigt mycket folk som hör av sig och skriver att de blir inspirerade av mig. Egentligen förstår inte jag riktigt varför, för jag kör min grej. Jag bryr mig inte riktigt om mitt eget flöde så att säga, utan jag lägger ut en bild, vad som passar för dagen, och kan jag inspirera andra med det så blir jag bara superglad. Men det är många som hör av sig och berättar att de har tagit klivet ur sin bubbla. De har bytt jobb på grund av att de blivit inspirerade av att jag gör det som jag älskar. Jag har folk som skriver att jag är stark, och med det menar de då att jag är driven och framåt. Stor biceps. Stor biceps, abs, allt. Alltså det var det jag tänkte när du sa, jag är stark. Stark i meningen. Psyket. Att mindset är verkligen allting. Jag kan om jag tror att jag kan. Du är det du vill, eller du är den du projekterar dig själv att vara. Absolut. Och det här maratonet, det är ett delmål så att säga, och givetvis, och som du får givetvis köra stenhårt på. Vad händer sen? Sen har jag inte planerat så långt, utan jag känner att jag kommer jobba på att bli den bästa versionen av mig själv och kliva i företagsvärlden.
Vad vill du? Jag vill bli en ledande roll i företaget. Så hur ska du komma dit? Genom att vara mig själv och genom att vara drivande och kreativ. Om ordet är fritt, är det någonting du känner att du skulle vilja tillägga? Jag skulle vilja säga att känner du med hela kroppen att du vill göra någonting, så gör det. Och tro på att du kan det. Och fokusera på det, så klarar du det. Nu hörde det på av Jasmin. Och du har lyssnat till Jasmin Rembe på Aktörspodden. Och jag heter Johan Mårtsson. Tack så mycket från oss.